Säg efter mig, tack Jesus för Golgata seger. Tack Jesus för ditt blod. Genom dina sår är jag helad. Och ikväll tar jag emot din frid, din glädje, ditt helande. Och jag tackar också för Herren, din förlåtelse. Tack att du förlåter mig alla mina synder. Tack att du gör mig fri, Herre. Ikväll vill jag ta emot dig Jesus i mitt hjärta. Herre, fyll mitt hjärta med din kärlek, med din frihet, med din närvaro. I Jesu namn. I Jesu namn. Ska vi tacka Herre med en applåd? Tacksägelseapplåd. Amen. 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 Ikväll kommer vi börja ett spännande ämne och tema som jag vet kommer pumpas ut över många håll i vårt land kommande månad. Vi kommer tala om väckelse som Sverige behöver. Den väckelse Sverige behöver. Jag har levt med det här nu under hela Indienresan. Och jag bara känner att vi ska nu få höra budskap, inte bara ikväll. Sen kommer det väckelsekonferens här om ett par veckor. Och innan det så är Holger här och predikar väckelse. Och sen efter det har vi konferens i Granbacken, Vriksta älvskonferens. Och så är det konferens på Rallingsås. Det kommer vara väckelse nu en hel månad i Småland. Och ni som är med på tv, Gud vill sända väckelse till ditt landskap och din stad. Men jag känner profetiskt, Gud vill basunera ut ett väckelsebudskap i många olika tappningar kommande veckor, kommande månad. För Gud vill göra något nytt i vårt land. Jag vill bara nämna någonting innan vi går vidare här. Gud vill att en ny tid av väckelsevåg ska drabba alla kristna. Men det börjar med dig som hör och tar emot här ikväll. Vi kan inte tänka på alla andra människor, utan nu behöver Gud få tag i ditt hjärta. Han behöver få tag i ditt hjärta. Han behöver få tag i din familj och han vill få tag i ditt böneliv. Och därför känner jag en sån glädje ifrån himlen. Gud vill göra något nytt i ditt liv. Så ikväll kommer vi höra ett budskap som kommer beröra många dimensioner. Väckelsen Sverige behöver. Sverige behöver sannoliken en väckelse. Kan du säga amen på det? Vi kan tala om så många olika läror, teologier och bibelstudier och även andra saker. Men allt är sagt och gjort. Det enda som kan rädda vårt land, det enda som kan rädda vårt land, hör nu, är en gudasänd väckelse i vår tid. Tack så mycket kära broder. Vi behöver det vänner. Du behöver det. Jag behöver det. Och nu vill jag att du ska vara med på en spännande resa ikväll. För vi kommer åka till både Bibelns tid och till nutiden och till Indien och till Sverige. Och så tror jag att den helige ande kommer verka så här genom hela mötet. Är du med på det? För jag tror att när Herren leder, då är det som en rutschkana. Vi åker till vänster, vi åker till höger och sen går det neråt och så går det uppåt. Och till slut så kommer vi ut i bassängen och där får vi möta den helige andes underbara närvaro. Det är så jag ser att predika Guds ord. Är du predikant, du kanske inte har sett det så, men så ser jag det. Jag vill vara ledd av anden i allt jag predikar hela vägen. Och ibland svänger det höger, ibland vänster, ibland går det upp och ner. Men min bön är att varje budskap, varje predikan ska leda dig till ett möte med Guds heliga ande. Det är vad väckelse handlar om. När vi har varit in i den här nu så har jag upplevt personlig väckelse. Under 2,5 års tid har inte vi kunnat vara i Indien när Gud började vårt missionsarbete 2003. Jag började predika där med Hanna i byar, fattiga enkla byar, och har gjort i så många år. Jag har predikat ansikte mot ansikte med hundratusentals hinduer, muslimer i Indien, och sett så många tiotusentals helande under ske framför mina ögon.
Vi har predikat i många länder i Asien och Afrika. Men Indien har varit ett hjärteland, ett extra kärleksfullt land som har legat oss så nära hjärtat. Och Gud talade till oss innan vi åkte att jag ger ett nytt kapitel nu i missionsarbetet i Indien. Jag hörde Guds ande tala under hela veckan. Vi var i fasta och bön och Gud började tala. Jag ger ett nytt kapitel. Under coronatiden så har vi börjat understödja fler och fler inhemska missionärer. Och innan vi reste hade vi 90 stycken som vi understödjer och sänder ut från vårt missionsarbete. Och nu när vi kommer till Indien så får vi träffa säkert 30-40 av dessa hjältar. Och vi fick ha sådana underbara dagar tillsammans. En älskonferens där vi får samla 250 ledare var första 4 dagarna. Från morgon till kväll hade vi starka heliga andemöten. Och det var en sån förväntan och hunger från Gud. Jag har hört många som säger, varför sker det inte mer i Sverige? Där har vi den första lärdomen här ikväll. Det fanns en sån hunger och förväntan på Gud. Så när jag och Hanna predikade, vi hade jetlag, vi var trötta, det var varmt, nästan 40 grader varmt, det var luftfuktigt. Svetten bara drypte över mig, hör nu, men det var en sån hunger. Så när jag predikade, det var sån kraft som gick ut bland folket. De sög varje ord som Herren gav dem. Så många människor blev helade runt om hela konferensen. Ingen la händerna på dem. Men när vi hade vittnesbörd, det var säkert 20-30 som vittnade. Tumör hade lämnat, nacka var helad, ben, reumatism, astma, allt möjligt, njursmärtor. Allt möjligt blev botat i konferensen. Och när vi bad för människor att ta emot en helig ande, andedopet, tungotalet. Man vet ju aldrig vad som händer när man släpper loss den helige ande. Eller när man öppnar upp så att han får göra vad han vill. Det blev ett heligt kaos. Helt i min smak, helt i min stil. Det var så ljuvligt. De föll och ramlade till höger och vänster. Och de sprattlade och de talade i tunga och de profeterade. Och människor blev så uppfyllda av anden. Och rätt som det var så blev demonbesatt, totalt befriad. En tjej som blev totalt lös från onda andar. Hon skrek och hon höll på som en riktig fruktansvärd manifestation. En demon alltså. Och Hanna var med och bad för henne. Och sen kom hon fram och vittnade som en solstråle. Nu har blivit löst. Jag har varit besatt i så många år. Och den dagen blev hon fullständigt både fri och frälst och andedöpt. Tala i tungor. Det här är en del av väckelsen i Indien. Och så fortsatte vi med 4 olika platser, små kampanjer mitt ute i indiska landsbygden och predika. Och det var så underbart. Vi fick se säkert 1000 människor samlade på varje plats, öppna möten. Och vi predikade korset, blodet, Jesu uppståndelse, att Jesus gör under och tecken idag som han gjorde på Bibelns tid. Och när vi väl bad för människor, det var som ett rassel av under och tecken och mirakler. En av kvällarna var vi mitt ute bland kohagarna. Det var liksom alla möjliga dofter och lukter och vackert är det ute där på landsbygden. Och när vi bad för sjuka, det var så många som ville vittna om helande. Så jag tror vi stod där 45 minuter för att lyssna på alla vittnesbörd. Ingen ville gå hem. Ingen kollade på klockan. Då har vi ytterligare en lärdom om väckelse, ni som vill veta. Det är ingen som tänker på tid och klocka. Man vill bara ha Gud. Det här är någonting som hindrar väckelse i Sverige. Så väckelsen Sverige behöver, det behöver börja med genuin hunger. Här, en desperation, mina vänner. Glöm väckelse om inte du börjar få en längtan, en törst efter genuin andeutgjutelse. Och det andra jag bara tar med mig från Indien. Ingen kollar på klockan. Inga möten höll på att kolla. Nu får du sluta din predika, Marcus. Nej, de vill bara ha mer. Förstår ni mig? Så jag predikade så rösten försvann. Men sen fick Gud hjälpa mig så jag fick tillbaka rösten igen. Men det var en sån längtan att höra. Mötena höll på i många timmar. Och när vi skulle lämna, då hade vi ett planeringsmöte med 4 av våra koordinatorer. Och det var så ljuvligt. De slogs på ett heligt sätt om hur många kampanjer vi kunde få planera i deras delstat.
Så jag fick säga till slut, jag tror inte vi kan göra så här många kampanjer i det här året. Vi måste nog planera lite nästa år också. Men de är så hungriga. De ville fylla hela vår höstschema med kampanjer i Indien. Det var på den nivån. Men nu har vi planerat in 4 kampanjer bland de onödda folken i 2 delstater i Indien. Och det är så spännande, mina vänner. Det är så ljuvligt. Och så fick vi anta 9 nya missionärer som planterar församlingar. 7 från Nepal och 2 i Indien. Så nu har vi 100 församlingsplanterare, 100 evangelister som vi understödjer och sänder ut i både Pakistan, Indien, Nepal, Bangladesh, Myanmar, Vietnam och Sri Lanka. Och dessa är missionshjältar på riktigt. Nu när vi var där så berättade de, nu har vi 60 nyfrälsta som vi ska döpa efter vi hade åkt därifrån. Så nu döper de 60 nyfrälsta genom de missionärerna som vi stödjer i Indien. Och det här bara fortsätter och fortsätter och fortsätter. Så jag vill bara tacka alla som har bett och som ber och som stödjer och har stött. Jag ser en sån frukt och Gud är med och välsignar. Inte bara mig och Hanna och vårt arbete. Utan de missionärerna som vi får med att sända ut bland de onödda folken. Det är väckelse i Asien på riktigt. Det har varit tufft för dem, tuffare än för oss i Sverige. Så mycket restriktioner, så mycket begränsningar, så mycket övervakningar. Men vet du vad som är underbart? Man kan inte stanna en väckelse eller stoppa Guds andesverk. Och de vittnade för mig på alla håll och kanter att även om det har varit tufft och även om det har varit mera restriktioner så har Guds verk gått framåt ännu starkare. Och jag tror att det är så vi kan se Guds rike i apostlagärningarna och i undervisningen som Paulus ger oss. Det var fängelse, det var prövningar, det var olika motgångar, det var förföljelse, det var fängelse. Men ju mer motgångar och ju mer tuffa passager Guds församling gick igenom så bröt Guds rike framåt med mer kraft. Det är det som har skett nu i Indien. Så vänner, var vi gott mod. Jag tror Gud vill göra något nytt även i vårt land Sverige. Och ett av mötena, ni måste förstå, jag har haft en jättetuff tid. Jag kan inte berätta alla detaljer, men jag har gått igenom en mycket tuff tid genom hela den här tiden. Då mycket har varit annorlunda genom corona. Där inte jag kunnat få göra det jag är kallad att göra. Vi hade 14 kampanjer om året, jag och Hanna, i många, många år. Och vi bara predikade evangelium så det dundrade på i land efter land. Och fick skörda och se anden verka så mäktigt. Och sen blev allting förändrat. Ni vet ju hela historien. Och jag har fått leva av Guds nåd och förtröstan. Hjälp mig Herre, så jag inte tappar tron. Det har varit en prövning utan dess like för mig personligen. Och jag har nästan tappat, ibland tappar jag nästan hoppet på kallelsen att predika igen som jag drömmer om. Och när jag kommer till Indien så predikar Hanna, min kära fru, ett av mötena. Och Guds ande kommer över mig. Och jag hör Gud tala, nu kommer jag med uppståndelsens liv till den kallelse och vision jag har givit dig för missionsarbetet. Och Guds ande bara kom över mig, jag bara kände kraften, elden bara brände till, det bara brann i mig. Och Gud började tala om många spännande saker som han vill att vi ska gå in i framöver i missionsfältet. Och när jag väl står och predikar där så faller Guds ande över hela församlingen, hela konferensen. Och jag vill bara säga till er vän i Sverige, det har varit en prövande tid för oss alla i vårt land Sverige. Vi tittar inte snett på varandra, det har varit tufft för allt Guds folk. Det är tufft och det har varit prövande. Men jag upplever Gud sa till mig inför det här mötet. Det jag talar till er personligen Marcus. Om att jag kommer med uppståndelse liv. Det kommer jag ge till många i vårt land Sverige. Som blivit så prövade, luttrade. Många har tappat hoppet. Många har gett upp i det här landet. Många har lagt ner sin kallelse. Många har tappat tron. Många har tappat glöden. Tappat hoppet. Gud vill ge dig en ny tro ikväll. Gud vill ge dig uppståndelse liv ikväll. Gud vill blåsa liv i din kallelse ikväll i Jesu namn.
Det är inte över. Det är inte över. Det är aldrig över förrän Jesus har sista ordet. Och mina vänner, jag har goda nyheter. Gud vill låta Sverige få uppleva en väckelsetid en gång till. Och det börjar med dig här ikväll. Amen. Jag tänker på de här döda benen i Hesekiel 37. Det var en hel benhög av döda ben. Och jag vill bara att vi ska förstå, många av oss kanske känner oss som döda ben. Du kanske känner dig torr, uppgiven, upp. Du har bara tappat tron på vårt land. Tappat tron på allt nästan. För det är det corona har gjort med många. Det har dränerat vår tro. Dränerat oss på så mycket av Guds vilja och härlighet. Men jag känner en hel himmels förväntan. Djävulen vill slakta och förgöra. Han vill stjäla. Han vill kväva. Men lyssna nu. Det finns en högre dimension, en högre väg. Och det är den heliga andes väg. Och det är den vägen ikväll som jag vill förkunna och föra dig och mig in i. För det finns, mina vänner, en himmelsk väg till väckelse i Sverige. Halleluja! Väckelsen Sverige behöver, mina vänner, är det enda som vi kan förtrösta på, som vi kan längta och bedja efter. För om inte vi får en väckelse i Sverige där anden får göra det anden vill, då är det över med vårt land. Inga politiker kan rädda Sverige. Inga duktiga predikanter kan rädda Sverige. Inga intellektuella lösningar, humanistiska lösningar, inga teologiska institut kan rädda vårt land. Bara den heliga andes ingripande på djupet. Kan du säga amen? Jag ska inte tala om sista tiden och tidstecken idag. Det är många som har gjort och även jag själv har berört det tidigare. Men jag känner att jag behöver bara göra en liten ingress här i predikan. Vi närmar oss tidens slut. Det vet alla, det ser du och jag. Tidstecken efter tidstecken börjar visa sig öppet för många av oss att se. Födslovåndorna sker nu mitt framför våra ögon. Tiden närmar sig sitt slut. Och det har blivit tuffare på många länder i vår värld. Blivit tufft. Och tuffare kommer det bli, mina vänner. Villfarelserna har ökat på olika områden. Humanismen har bara stegrat. Man upphöjer jaget, man upphöjer egot, man upphöjer det mänskliga. Den antikristliga globala agendan breder ut sig i land efter land. Smyger in överallt numera. Men jag har goda nyheter. Det finns en väg som kommer att bära och hålla hela vägen. Den smala vägen i Kristus efterföljelse. Den smala vägen i Kristus efterföljelse. Där vi i total överlåtelse dagligen tar upp vårat kors och följer Kristus. Hör nu, både som frälsare och Herre. Vi behöver förstå, mina vänner, den vägen som kommer hålla och som kommer bära är en total överlåtelse där du har Jesus både som frälsare och Herre. Det är skillnad. När han är din Herre, då har du gett honom äganderätten till ditt liv. Då är det inte du som bestämmer längre. Då är det hans vilja som råder. Då är det han som leder. Då är det hans vägledning som avgör allt i ditt liv. Och det är bara i den heliga andes kraft som vi kommer att kunna lyckas i de tider som väntar. I egen mänsklig kraft så kommer du och jag både falla, misslyckas, bli frestade och till och med gå fel om vi inte använder och lever i andens kraft. Jag bara känner sån helighet och gudsfruktan för den tiden vi lever i. Det är så mycket som rasar nu och det är mycket som kommer fram och kommer upp till ytan nu. Korthus faller. Många som har byggt på mänskligt vis, ni kan själva se det ske runt om i världen. Många kyrkor, predikanter, organisationer, stora kända ledare i Guds församling både avslöjar sig och det kommer fram alla möjliga tragedier just nu, därför att de har byggt på mänskligt vis, de har byggt i egen kraft, de har byggt på världens sätt och de har levt i kompromiss på område efter område. Hör mina vänner,
vänner, det som kommer att bestå är det som är byggt på Guds ord och det som är byggt i och genom den heliga ande. Ljummen och kompromissande, liberal, världsanpassad, politiskt korrekt kristen tro kommer att falla. Kommer inte att hålla i den tiden vi går in i. Bara en ren, helgad, överlåten, kompromisslös kristenhet kommer bestå prövningarna som väntar. Bara en helgad, ren, överlåten och kompromisslös kristenhet. Bara en Jesus förälskad, Jesus fokuserad och Jesus sanna lärjungar som har sin enda glädje och längtan att ära och lyda honom med sina liv kommer att bestå i kommande tider. Hör mina vänner, Jesus måste bli allt för dig och mig. Han kan inte bara vara en tro du har i fickan när det är tufft. Han måste vara allt för dig. Din glädje måste vara att älska honom, lyda honom, tillbe honom, älska honom, be till honom, söka honom, lyssna på honom. Han behöver vara allt för dig och mig. Och nu i den här tiden så känner jag med många andra bedjare över hela vårt land. Det är tusentals bedjare i Sverige som har ett och samma böneämne. Sänd en väckelse till Sverige. Och kanske är det inget behov viktigare för vårt land Sverige idag än en sann gudasänd väckelse till vårt kära land Sverige. En väckelse där du och jag på nytt blir uppfyllda, tända och brinnande i den heliga ande. Kan du säga amen? Vi kan tala om många behov och vi kan tala om många olika behov på olika områden. Men jag upplever ikväll inför det här mötet och inför den här tiden att det Gud vill göra och i Guds perspektiv är det ett behov som kanske står över de flesta. Han behöver få på nytt fylla sin församling, resa upp sin församling och göra som de här fem visa jungfrurna som får ha olja i sina lampor. För när du och jag lever i elden, vi lever med olja i våra lampor, då kommer vi både att klara men också övervinna och segra i den tiden som väntar. Du kommer få se under och mirakler och du kommer se människor få höra om Jesus. Ta emot Jesus där du går fram. Jag älskar vad Reinhard Bonnke skriver och har sagt i många av sina förkunnelser för när han levde. Då skrev han om och om igen och jag har hört han predikade många gånger. Vår älskade Reinhard Bonnke, han var en av mina förebilder. Då skriver han och säger han att människor vill inte höra tråkiga, torra predikanter som är som ett museum. Staty i ett museum. Utan liv och kraft. Nej, han vill höra, brinnande kvinnor, brinnande män som får människors hjärtan att fatta eld och lågor. Det är för mycket museumkänsla i våra kyrkor. Det är för mycket andelöshet och livlöshet och kraftlöshet. Jag tror Gud vill resa upp ett folk, är du med på det? Och du är en av dem som börjar brinna på nytt i Sverige. Amen! Ingen religiositet kan rädda vårt land. Ingen kristet museum kan rädda vårt land. Ingen kristen religiös ritual och tradition kan rädda vårt land. Bara brinnande förkunnare, brinnande Jesu lärjungar som känner sin Jesus och som är sanna med sin tro. Jag vill påminna oss om vad William Booth, Frälsningsarméns grundare, han fick en profetia om sista tiden och jag har förkunnat om det här under många olika sammanhang. För jag känner att det här är inte bara en predikan. Han fick en profetia om sista tiden och jag vill bara att vi ska förstå det William Booth fick av Herren. Det stämmer idag på punkt och pricka. Och därför behöver vi vara vaksamma, aktsamma och ta itu med de här varningarna han gav sista tidens församling. Då säger William Booth följande: var på er vakt. I de sista tiderna ska det bli religion utan den heliga ande. Utan den heliga ande. Vad är det som har skett i Sverige sista årtionden? Andens liv har sinat, elden har kvävts,
andens gåvor har kvävts. Det profetiska har kvävts. Tungotalet har tystnat. Allt det som är ande och liv, karismatiska gåvor, helande, under och tecken. Allt det som Guds ande vill göra har kvävts i vårt land. Sen sa han, kristendom utan Kristus. Det har blivit så populärt. Man ska tala om tro utan Jesus. Man ska ta bort Jesus Kristus. Man kanske säger Gud, men på många håll och kanter så tar man bort Jesus Kristus. Vi ska inte ta bort Jesus Kristus. Vi ska lyfta upp Jesus Kristus. Bara ett namn kan ge oss frälsning, och det är Jesus Kristus från Nazaret. Kan du säga amen? Han sa vidare, det kommer bli förlåtelse utan omvändelse. Hör mina vänner, det här är på riktigt och det är allvarligt. Det har varit så mycket nådeförkunnelse som är falsk, som är felvriden och snedvriden. Man tar bort Guds helighet, man tar bort Guds fruktan, man tar bort synden och man tar bort hela Kristi domstol, och att vi kommer att ändå stå till svars för vi har levt våra liv. Det finns bara sann förlåtelse när det har varit en sann omvändelse. Så du som hör det här budskapet, lever du i synd, se till att du omvänder dig och bekänner din synd inför Herren och stänger dörren för den synden. Då ska du bli både fri och förlåten. Han sa vidare, William Booth, det kommer bli frälsning utan pånyttfödelse. Vi behöver be att du och jag lever och får se andra människor bli sant pånyttfödda. Det blir nya skapelse i Kristus Jesus. Inte bara handuppräckningar. Inte bara lära oss hur man ska be och hur man ska sjunga och hur man ska bete sig. Vi behöver verkligen bli nya skapelser i Kristus Jesus. Där du vet att Guds ande har tagit sin boning i dig. Att du har blivit ett Guds barn. Att du har lämnat mörkrets rike och du tillhör nu Guds rike. Amen. Sen sa han vidare, det kommer bli politik utan Gud. Och det är intressant vad som sker över världen. Mer och mer så kommer det antikristliga, humanistiska och ta över. Inte bara i Sverige utan över det globala tänkandet, över hela den politiska världen. Och det här känner jag är ett tidstecken. Vi behöver vaka och be. Och sen sa han till sist, det kommer bli himmel utan helvete. Och många, om ni vet hur det predikades förr, har hört predikningar, brinnande evangelister i det här landet. Där predikade de både himmel och helvete. Och vi ska inte skrämma människor med helvete. Men vi måste förkunna sanningen om evigheten. Och det finns en underbar himmel i Guds närvaro, i Guds härlighet för alla som åkallar Jesu namn. Men alla ni som säger nej till Jesus, så vänta en förfärlig, fruktansvärd dom till en brinnande Gehenna som Bibeln kallar för eldsjön eller helvetet. Där djävulen och demonen och alla människor som säger nej till Jesus kommer få plågas i evigheternas evighet. Vi måste förstå vilken tid vi lever i. Vi får inte ta bort helvetet och inte heller ta bort himmelen. Vi måste ha hela evangeliet. Och när vi kommer till William Booths fru, Catherine Booth, så fick hon av Guds ande en profetisk bild av den flagga som Frälsningsarmén grundade hela sin väckelserörelse på. Och jag vill ikväll vi ska se den här flaggan. För jag upplever att det Gud vill göra i Sverige idag och framöver, det är inte något nytt. Det är något gammalt som blir nytt. Och det gamla är som flaggan visar. Den ska vara en förkunnelse där vi förkunnar på nytt Jesu blod. Den röda flaggan visar på blodets kraft. Och vi måste förkunna i Sverige på nytt blodets kraft. Jesu försonande blod. Det är bara i Jesu blod vi kan få bli fria och förlåtna och försonade med Gud. Det är bara genom Jesu blod vi har tillträde in i det allra heligaste. Vi behöver lyfta upp Jesu blod på nytt i vårt land. Sen ser vi i flaggan den här gula elden, stjärnan. Och det är tecken och en symbol på den heliga andes eld. Och Gud vill tända sin eld i ditt och mitt liv på nytt.
Herren vill tända en brinnande församling i Sverige. Han vill resa upp en brinnande församling som brinner med Guds eld igen. Och sen ser vi hur en blå färg finns runt ramen som är en symbol av den heligandes renhet och helgelseverk. Och de här tre färgerna behöver vi återigen uppleva i Sverige. Jesu blod till förlåtelse. Jesu blod till rening från all vår synd. Och du som är en syndare, du känner dig långt borta från Gud. Hör mitt ord och Guds ord ikväll. Om du omvänder dig och bekänner Jesus som Herre och frälsare, då kommer du både bli fri och förlåten och få uppleva Guds frihet och Guds frid i ditt hjärta. Rövaren på korset hängde hem till Jesus. Och han sa till Jesus, kom ihåg mig när du kommer till ditt rike, till paradiset. Och Jesus sa, redan idag ska du vara med mig i paradiset. Jesu blod har utgjutits för dig, min vän. Men du behöver omvända dig och bekänna Jesus som din Herre. Vi behöver på nytt uppleva elden i våra liv, den heliga andes eld. Jesus vill döpa dig och mig i andens eld, andens kraft, så att du och jag allesammans blir brinnande i anden på nytt. Och den här blåa färgen, vi behöver återigen uppleva helgelse i Sverige. Där vi blir som rent guld inför Herren. Där slagget, smutsen, orenheterna får inte bara komma upp till ytan utan får lämna våra liv. Amen. Du ska inte bära på smuts och synd. Du ska inte vandra med en fot i Guds rike, en fot i världens rike. Du ska leva fri och du ska leva ren och du ska leva fläckfri på grund av Jesu blod, men också den helige andes renande, helgande eld inom dig. Vad är väckelsen Sverige behöver? Väckelsen Sverige behöver är en återupptäckt, en förnyad upplevelse och erfarenhet av den helige andes eld och kraft och dop med tungotal och andens gåvor som frukt. Väckelsen där hela Kristi kropp börjar verka i den helige andes kraft och smörjelse som leder till apostlagärningarna i nutid med frälsning, under och tecken. Det räcker inte med en predikant. Det räcker inte med en smord evangelist. Vi behöver nu se en hel församling, hela Kristi kropp resa på sig över hela Sverige. Johannes döparen sa i Lukas 3:16, jag döper er med vatten, men det kommer en som är starkare än jag. Jag är inte ens värd att knyta upp hans sandalremmar. Hör nu vad Johannes döparen, som var en profet, sade. Han ska döpa er i den helige ande och i eld. Många teologer har talat om vad betyder det här. Och här är den enkla småländska tolkningen ikväll. Herrens ande, Jesus Kristus genom den helige ande, vill döpa dig i kraften. Men också, hör nu, i en helgande, renande eld. Det är två olika skeenden, men det är samma ande. Den helige ande vill döpa dig i kraften, i smörjelsen, där du blir bärare av Herrens kraft. Halleluja! Där han tänder sin eld inom dig, men också i en eld som Catherine Kuhlman målade upp med den här blåa färgen, som renar oss, helgar oss och gör oss mer Kristus lika. Jag har predikat om Guds eld på många platser i vårt land. Och en gång när jag bad inför det här med elden så visade Guds ande mig smältugnen. Och det är många av er som kanske både har läst om det här och hört predikanter tala om det här. Men vet du vad Gud vill göra? Han vill föra oss in som hans älskade barn. In i smältugnen, den heligande smältugn. Där du och jag får vara som ädelmetall. Och i den här hett
hjärtan, så kommer Gud med sin kärlek och nåd låta slagget från dig och mig komma upp till ytan. Och vet du vad Herrens eld vill göra? Rena dig från allt av världen, allt av köttet, allt av synden, allt av det förflutna, allt av det förgångna, allt av orenhet, allting av lusta, allting av sexuell perversion, allt av världens inflytande. Och när Herren Jesus tar ur dig i den här hettan, vet ni vad som kommer då? Rent guld. Och vet du vad rent guld gör? Reflekterar mästaren till våran förlorade värld. Syftet med helgelse är att du och jag ska reflektera honom till en mörk och förlorad värld. Halleluja! När du förstår helgelsens härlighet, när du förstår syftet med helgelse, det är inte att ge det lagiska måsten och förbud. Du får inte, du får inte, du får inte. Och så kravlister på det och så kommer det mera förbud. Det är inte sådan helgelse Herren vill ha. Helgelse Herren vill ha är av kärlek till din frälsare. Och det är ett verk av den helige ande som sker här inom dig. Och när den helige ande gör verket, då vill du lägga av dig dåliga vanor. Då vill du sluta upp med synden. Då vill du sluta upp med det som är, som bedrövar Guds ande. Och när du låter anden göra verket, vet vad som sker då? Då blir du mer och mer lik Jesus. Friheten kommer, glädjen kommer, kärleken kommer, tron kommer och kraften bara stiger och växer inom dig. Det är det här som är syftet med helgelse. Du blir tom på dig själv, tom på världen, tom på allt det som kanske har fyllt dig genom ögon och öron, tankebyggnader. Och när du låter anden göra verket, du kanske inte ens ska sätta fingret på det, men du bara vet att du vet, du är en ny människa. Något har hänt. Du tänker inte samma tankar. Dina böner känns lättare, trosfyllda. Du känner en glädje kommer till ansiktet. Leendet kommer lättare. Ögonen gnistrar lite mer. Det är en lyster över ditt ansikte. Det är det här som är helgelsens härlighet. När anden får helga oss här, hör mina vänner, då kommer det ut en strålglans, en gnista, en livslust, en trons ande, bönens ande. Halleluja! Då blir du attraktiv. Då blir din tro attraktiv. Då blir ditt evangelium både trovärdigt och önskvärt i vår värld. Amen. Han ska döpa er i den heliga ande och i eld. Vi behöver både dopet i andens kraft och dopet i Herrens eld. Den här renande och helgande elden. Det är därför jag älskar Frälsningsarméns grundteologi. Catherine Booth, hon förstod det här. William Booth förstod det här. Det räcker inte bara med Jesu blod. Och det räcker inte bara med andens kraft. Vi behöver andens rening också. Jesus sa i Lukas 24, 46-49. Det står skrivet att Messias ska lida, på tredje dagen uppstå från de döda. Och att omvändelse, hör nu vad Jesus säger. Omvändelse och syndernas förlåtelse ska predikas i hans namn för alla folk. Inte bara syndernas förlåtelse. Hör ni vad Jesus sa? Omvändelse och syndernas förlåtelse. Himmel och helvete. Nåd och sanning. Vi måste ha hela evangeliet. Så säger han, ni är själva vittnen om detta. Och se, jag ska sända er vad min fader har lovat. Men ni ska stanna här i staden tills ni har blivit beklädda med kraft ifrån höjden. Amen. Här talar Jesus om anden, Guds ande som skulle komma. Och han undervisar Johannes 14, 16 och 17. Jag ska be fadern. Och han ska ge er en annan hjälpare.
Vad är det vi behöver i den tiden vi lever i? Vi behöver sannoliken en annan hjälpare. Vi behöver återupptäcka den helige andes dop, den helige andes gemenskap, den helige andes gåvor, den helige andes närvaro, smörjelsen från den helige ande, elden från den helige ande. Kan du säga amen? Vi behöver uppleva det här på nytt. Så säger Jesus, han ska alltid vara hos er, sanningens ande, som världen inte kan ta emot. Ty världen ser honom inte, känner honom inte, ni känner honom. Och nu kommer slutklämmen. Eftersom han förblir hos er och ska vara i er. Vad säger Paulus? Vi har blivit tempel åt den helige ande. Visst är det helt fantastiskt? När jag predikar världen över, vet du vad som är en av mina favoritpoänger? En av mina favoritpunkter, det är att när Jesus dog på korset, när Jesu blod utgöts för dig och mig och du tar emot hans frälsning, då blir du ett tempel åt hans helige ande. Genom frälsningen, genom pånyttfödelsen, genom att du tar emot Jesu blod, Jesu frälsning, då blir du en ny skapelse. Jag är tempel åt hans ande. Men sen slutar många människor där. Nöjer sig många människor där. Det är därför vi behöver ta fram den här hungern i vårt land. Därför jag vill utmana, uppmuntra, inspirera dig ikväll. Låt oss hungra efter väckelse i Sverige. Låt oss bedja efter väckelse. Ropa, längta, törsta. För Herren vill fylla alla som törstar. Alla som hungrar. Den heliga är en gentleman som kan bli bedrövad. Det är därför vi måste göra upp med synden. Många undrar varför sker det inte mer i Sverige. Det är för mycket smuts och synd i Guds församling. Gud är bedrövad över den liberala bibelsyn som många har i det här landet. Guds hjärta gråter över den liberala teologi som både undervisas och förkunnas i det här landet. Där vi tillåter perversion, sexuell orenhet, sexuell omoral. Hör mina vänner, Gud är helig. Jesus, han dog på ett kors. Hans blod utgöts. Inte så vi ska leva som världen. Inte så vi ska bli lika världen. Nej, så vi kan få lämna världen och få följa honom i renhet. Guds ande är så bedrövad över kompromissen, ljumheten som råder i det här landet. Vi har haltat på båda sidor alldeles för länge i det här landet. Vi haltar på båda sidor. Ena sidan så vill vi ha lite Jesus. Vi tror på Gud. Vi är lite vi som vill ha Gud. Men sen vill vi ha så mycket av världen. Och det här funkar inte när det gäller den helige ande. Den helige ande behöver full överlåtelse. Fullständig kapitulerad kristenhet. Den helige ande attraheras av ett offer som ligger på Guds altare. Jesus säger i Apostlagärningarna kapitel 1, vers 5-8. Lämna inte Jerusalem, sa han till lärjungarna, utan vänta på vad Fadern har utlovat, den jag hört av mig. Till Johannes döpte med vatten. Nu refererar han till Johannes. Men ni ska om några dagar bli döpta i den helige ande. När du nu var samlade, fråga om honom. Och nu är det så mycket frågor över hela världen. Ni kan söka på YouTube och lyssna på tv-predikanter. Det finns hundratals budskap om varje tidstecken nu. Vad säger Jesus? Lyssna nu. Herre, frågar lärjungarna. Är tiden nu inne för dig att återupprätta riket åt Israel? De trodde det var inne då. Han svarade, det är inte er sak att veta vilka tider och stunder som Fadern i sin makt har fastställt. Och så säger Jesus, men när den helige ande kommer över er, då ska ni få kraft. Kan ni säga kraft?
vi ska få kraft när den helige ande kommer över er att bli vittnen i Jerusalem, hela Judén och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Och det är detta Gud vill göra i vårt land Sverige. Hör mina vänner, han vill resa upp ett folk som brinner på nytt i den helige ande, som känner Guds ande, som är smord av Guds ande, som gör det Jesus har kallat oss att göra. Tänk på Petrus, en av Jesu närmsta lärjungar. I hettans stund, i prövningens stund, förnekar han Jesus 3 gånger. Varför då? Han hade inte den helige andes kraft och frimodighet i sig. Han var som en mus, blyg, rädd. Han förnekade Jesus. Men hör nu vad som sker. Gud ser Petrus och Gud ser dig och mig. Gud vill att vi ska lämna musstadiet och få bli lejonet i den helige ande. Utan den helige ande kan vi vara som möss. Vi piper. Och Petrus var en sådan. Men vet ni vad som sker? När pingstdagen hade kommit var de alla samlade. Hör nu, Apostlagärningarna 2. För det är det här som är väckelse. Det är det här Sverige behöver. Det är den här väckelse vi behöver nu, mina vänner. När den helige ande kom nu, hör nu mig. När den helige ande kom över första församlingen så står det. Då kom plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram. Och det fyllde hela huset där de satt. Hela huset, tungor som av eld, visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Och det uppfylldes alla av den helige ande. Och de började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. Mina vänner, det är detta Gud vill göra i Sverige. Han vill fylla dig, tända dig. Han vill att du ska börja tala nya tungor. Vissa talar i himmelska tungomål direkt. Andra kanske får tala i andra språk. Vissa får profetiska tungor som det blir uttydning av. Det finns olika tungotal, men det här är tecken på andens uppfyllelse. Och jag tror vi ska se en ny andedopsväckelse i Sverige. En ny tungomålsväckelse i Sverige. För det här med tungotal, det frigör andens kraft. Det är som 556. Alla män och killar, ni kanske håller på med moped eller bilar. 556 är ett smörjmedel. Gå till Biltema eller bilverkstaden eller Mekonomen eller var ni köper era grejer. Och så söker ni upp 556. Det smörjer, det löser rost, det tar bort gnisslet och mycket, mycket mer. Det är det här som saknas i Sverige. Det är för mycket gnissel, det är för mycket pipande, det är för mycket knotande och klagande och gnällande. Och det är så mycket negativt i det här landet. Jag tror att svaret är en heligandes smörjelse som fyller dig, tänder dig. Då kommer det lossna. Då kommer rostet att ge svika. Då kommer demoner släppa sitt grepp. Då kommer smutsen, orenheterna avlägsna sig. Och du kommer fungera som du är skapad att fungera. Det är smörjelsen, himmelens 556, som gör hela skillnaden. Kan du säga amen? Det är det här Gud vill göra i Sverige. Smörja sitt folk så gnisslet försvinner. Klagandet försvinner. Det kritiska försvinner. Det är så mycket kritik och pajkastning och negativa tankar och klagande. Och så är det otro. Och så är det fruktan. Och så är det bekymmer. Det ska inte finnas i Guds församling. Hallå! I Guds rike, då ska vi ha den helige ande där friden, glädjen, tron, härligheten, segern, halleluja, råder och regerar. Vad sa Paulus? Guds rike är inte mat och dryck. Det är rättfärdighet genom korset, genom blodet. Och det är frid och glädje i den helige ande.
Kan jag få göra en liten modern Markus-tolkning? Det betyder att den helige ande vill fylla ditt liv, smörja dig med himmelens 556. Så du har både glädje och frid som bara pulserar och liksom bubblar över inom dig. Amen. Så rostet försvinner, gnisslet försvinner, otron försvinner, försagdhet försvinner, blygsel försvinner, pipande musfasonerna försvinner. För när himlens 556 kommer över oss, halleluja, vad hände med Petrus? Han reste på sig. Åh, jag vill se, när jag kommer till himlen, då ska jag gå in i något, om det finns någon biosalong där man får se alla mirakler som har skett. Jag vill se, vad hände med Petrus? När anden kom över Petrus, för i min bibel så står det, har du läst i din bibel? Han ställde sig upp. Oh, musen som förnekade Jesus 3 gånger. Han hade nu fått uppleva himmelens 556. Och nu i den helige andes kraft reser han på sig och predikar så hela Jerusalem hör. Utan mikrofon. Utan högtalare. Han ropar. Gatorna i Jerusalem stannar till. Vad är det som sker? Det är någon som ropar. Barnen, de säger, mamma, mamma, pappa, pappa, kom, vi måste höra Petrus. Det är någon som predikar. Det är Petrus, det är Petrus. Hela Jerusalems gator stannar upp. Marknaden stannar upp. Köpandet, säljandet stannar upp. Allt stannar upp. Och man flockar som en magnet. Petrus predikar. Alla hör, alla lyssnar. Läs Apostlagärningarna 2 när du har tid i din bönekammare. Läs vad som sker. Han predikar korset. Han predikar blodet. Han predikar och det bara dånar i Jerusalem. Och han citerar profeten Joel. Det ska ske de sista dagarna, säger Gud. Jag ska utgjuta av min ande över allt kött. Era söner och döttrar ska profetera. Det här är hans predikan för hela Jerusalem. Han predikar andedopet. Han predikar andeutgjutelse. Han predikar om syner och drömmar. Era gamla män ska ha drömmar. Unga män ser syner. Jag över mina tjänare och tjänarinnor ska jag de dagarna utgjuta av min ande. Och de ska profetera. Jag ska låta tecken under synas på både himmel och jord. Blod, eld och rök. Solen ska vända sig mörker. Månen i blod. Innan Herrens dag kommer. Den stora och härliga. Och det ska ske att var en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Mina vänner. Det här är inte samma Petrus som förnekade Jesus 3 gånger. Vad var skillnaden? Han har blivit smord av den heliga ande. Hans tempel har blivit fyllt av kraften från den heliga ande. Och det här, mina vänner, är väckelsen Sverige behöver. Du behöver bli full av den heliga ande. Du behöver bli tänd av den heliga ande. Du behöver bli smord av den heliga ande. Halleluja! Är någon hungrig och törstig här idag? Och ni som är på tv, kan du inte börja hungra efter Herren? För jag kan säga er vänner, innan Jesus kommer tillbaka så tror jag. Och det är många som ber att det ska komma en sista väckelse, en sista våg, en sista utgjutelse av samma heliga ande som skedde här på pingstdagen. Jag vill inte se världen gå till helvetet och hela församlingen ligga där och krypa fram utan kraft. Jag tror Gud vill resa upp sin församling i smörjelse och kraft. Så vi marscherar som Herren Kristi soldater, som en Herrens armé, fullt påklädda med hela vapenrustningen, med vässade svärd, med skinande, blänkande rustningar. Och som marscherar i andens kraft och predikar Kristus, Kristus, Kristus. Musen Petrus blev ett lejon i den heliga andes kraft. Den heliga ande är väckelsens ande. Det är den heliga ande som är initieraren av alla väckelser. Det är den heliga ande som smörjer, tänder, helgar, fyller, ger ut sina gåvor som anden själv vill. Korintbrevet talar om det så vackert. Och när Petrus kommer till slutklämmen av sin predikan. Nu har hela Jerusalem stått där
och är helt tagna. Kan ni se det här inför era inre ögon? Jag ser i mitt hjärta hela Jerusalem står och är helt förundrade. Vad sker? Vad händer? Och när Petrus går mot landningen så predikar han. Därför ska hela Israels folk veta. Vers 36, 37, 38 är jag i nu. Kapitel 2. Denne Jesus som ni korsfäste, honom har Gud gjort både till Herre och Messias. När de hörde detta högg det till i hjärtat på dem. De frågade Petrus och de andra apostlarna: bröder, vad ska vi göra? Det kallas syndanöd. Petrus svarade: omvänd er. Det är det första Petrus säger. Det är det här vi ska predika i Sverige på nytt. Omvändelse, omvändelse, omvändelse. Vi måste predika det sanna evangeliet. Och så säger han: låt er alla döpas i Jesu Kristi namn så att era synder blir förlåtna. Då ska ni få den helige ande som gåva. Förföljelse kom 2 kapitel senare. De var inför stora rådet. Och nu ville man fängsla Petrus. Nu ville man strypa hans tunga. Tysta honom. Och då kommer de ur stora rådet och säger: vi måste lyda Gud mer än människor. Och siktar in i bönekammaren. Kapitel 4 nu, vers 29. Hör nu vad som sker. Det är det här som vi måste plocka upp i Sverige. Om vi blir hotade framöver, om vi kommer bli pressade i Sverige, då ska vi göra som Petrus. Och så ropar de inför Herren: nu Herre, se hur de hotar oss. Hjälp dina tjänare. Med vad då? Att frimodigt predika ditt ord. Genom att du räcker ut din hand för att bota och låta tecken under ske i din tjänare Jesu namn. Och när man slutat att be skakades platsen och där de alla var samlade, och de uppfylldes alla av den heliga ande och predikade frimodigt Guds ord. Det finns så många som upplevde anden för 30 år sedan, 40 år sedan. Jag upplever Gud vill förnya ditt andedop. Han vill fylla dig på nytt. Han vill fylla dig ikväll. Han vill fylla dig nu, här ikväll. För det här kan man inte leva på gammal skåpmat. Vi behöver leva i förnyelse. Leva ständigt i andens ström. Leva ständigt i andens flod, andens kraft. Amen. Den helige andes dop och kraft och eld gör hela skillnaden i våra liv, i våra församlingar, men också i vårt land Sverige. Många har tappat elden. Många har tappat tron. Många har gett upp hoppet om Sverige. Låt mig säga som en gudsman: vi behöver en helig ande på nytt. Du behöver få uppleva andedopet på nytt. Du behöver uppleva elden på nytt. För hör mig nu, oavsett vad morgondagen har att ge, om det blir krig, om det blir förföljelse, om det blir lidande, om det blir kriser av olika slag, det är den helig ande som är vår hjälpare. Han kommer hjälpa oss. Han kommer leda oss. Han kommer styrka oss. Han kommer vägleda oss. Och han, mina vänner, är hemligheten till alla väckelser. Vad vill Gud göra i Sverige idag? Han vill tända sin eld i ditt hjärta på nytt. Halleluja! Jag känner hur Guds ande här ikväll. Jag känner hur det brinner inom mig. Åh, jag vill bara ropa ut i Sverige: Herren älskar dig. Herren vill tända dig. Herren vill fylla dig. Herren vill göra något nytt i Sverige, mina vänner. Han vill resa upp sin församling i andens kraft. Amen! Han vill smörja dig med himmelens 556. Halleluja! För många har druckit sur citronjuice, bitter vinägerjuice, religiös vinäger. Jajamän, så är det. Man är både sura, buttra och bittra. Och negativa. Och otro på det. Det är inte den heliga ande du och jag har fått av Herren. Det är inte den juicen vi ska dricka. Nej, det finns ett himmelskt vin där du och jag får uppleva härlighet, frihet, glädje, kraft och frimodighet i Jesu namn. Men Gud är helig, mina vänner.
Den helige ande är både sanningens ande och helighetens ande. Vi behöver idag ödmjuka oss inför vår Gud. Profeten Joel talar i kapitel 1 om hur landet är i misär, hur allvarligt läget är. Och jag upplever profetiskt som många andra gudsmän. Sverige är som profeten Joel beskriver. Vårt land är i misär. Vi är i ett andligt krisläge. Skyddsmurarna är nedrivna. De andliga skyddsmurarna är nedrivna i Sverige. Vårt land har övergivit Gud på många håll. Vårt land har övergivit Guds sanningar på många olika områden. Allt gällande äktenskap, allt gäller barn och fostran, allt gällande alla möjliga olika områden. Allt när det gäller hur man ser på Israel, synen på äktenskap, synen på sexualitet, synen på man och kvinna. Allt det här, mina vänner, är uppror mot Gud när vi inte lyder vad Guds ord säger. Och Joel, profeten Joel, han beskriver ett land som är fullständigt i misär. Men så kommer han till kapitel 2 där Gud kallar folket till omvändelse och helgelse. Och det här tror jag är Sveriges läge, mina vänner. Vill du se en ny väckelse i vårt land? Då behöver vi göra som profeten Joel säger. Men nu säger Herren, vänd om till mig av hela ert hjärta, Joel 2:12. Med fasta gråt och klagan, riv sönder era hjärtan, inte era kläder, vänd om till Herren er Gud. Till nåd och barmhärtig är han, sen till vrede, stor i nåd. Han ångrar det onda, vem vet, kanske vänder han om och ångrar sig och lämnar välsignelse kvar. Han säger vidare, blås i horn på Sion, pålys en helig fasta, lys ut en helig sammankomst, samla folket, helga församlingen. Hör ni, helga församlingen. Det är det här vi behöver göra, vi behöver ta helgelsen på allvar i Sverige. När församlingar och kristenheten håller på att tala om frågor om man ska acceptera homosexualitet. Förstår ni hur snett vi har kommit? Förstår ni vilket uppror mot vår heliga Gud som vi gör? Gud är ingen man förhandlar med. Guds ord är ingenting du och jag kan ändra på. Det här bedrövar Guds ande. Vi behöver vända om, mina vänner. Vi behöver sätta stopp för allt med samboskap. Det tillhör inte Guds rike. Det tillhör inte Guds heliga församling. Sex utanför äktenskapet tillhör inte Guds församling. Tillhör inte Kristi Jesu lärjungar. Sex tillhör man och kvinna i äktenskapet. När Guds folket omvände sig, då står det, då fylldes Herren av nitälska för sitt land. Han förbarmade sig över sitt folk och Herren svarade, därefter så skall jag utgjuta av min ande. Lägg märke till vad profeten Joel säger. Efter omvändelsen, efter helgelsen, då ska anden utgjuta sig. Och jag är övertygad om på pingstdagen, när anden föll över Petrus, över första församlingen, då är det 10 dagar efter Jesus hade lämnat dem till anden kom. 10 dagar är det från Kristi himmelsfärd. Till pingstdagen, 10 dagar. Jag är övertygad av hela mitt hjärta. De 120, de levde inte rövare. De flöttade inte med världen. De levde inte omoral. Jag är övertygad om att de levde de 10 dagarna inför Herren i bön. De fastade, de sökte Gud. De luttrade sig. De var redo när anden kom. De var renare när anden kom. De var förberedda när anden kom. Alla väckelser har en gemensam nämnare. Andra krönikboken 7:14.
Men mitt folk som är uppkallat efter mitt namn ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar. Då vill jag höra ifrån himlen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Och vad jag sa i början av min predikan. I Indien så fanns det genuin hunger. Och i Indien tänker man inte på klocka och tid. Det bedrövar Guds ande i Sverige. När vi samlas i Jesu namn så tänker du och jag på klockan. Vi tänker på att vi ska hem. Vi tänker på nästa dag. Tänker på, förstår mig rätt nu, det har blivit en programpunkt att komma till kyrkan. Bara för några månader sedan läste jag om Azusa Street-väckelsen. Jag läste om William Seymour i Azusa Street. Det står att de hade möten i 3 år i den här lagerlokalen i Los Angeles. De hade möte morgon, middag, kväll. Och många bodde där, så det var möte nästan dygnet runt. I 3 år dagligen. När Wales-väckelsen bröt ut med Evan Roberts, då predikade han och hade möte ofta in på småtimmarna. Ofta var mötena 8-10 timmar. Inga rökmaskiner, inga häftiga musikinstrument, inga blinkande lampor. Förstår ni inte vad vi sysslar med i Sverige? Vi har försökt ersätta Guds ande med andra saker. Jag älskar vad Reina Bonke sa återigen. Han sa det här. Om vi har förlorat en helig ande i våra möten, då behöver vi ersätta det med något annat. Han sa det om och om igen. Då ersätter vi det med underhållning. Vi ersätter det med allt möjligt. Jag känner hur Guds ande är här ikväll. Han vill göra någonting djupt här inne. Och ni som är med på tv, Gud vill göra ett verk i ditt liv. Han vill inte bara att du ska bli frälst och bli helad. Han vill att du ska bli fullständigt fylld av hans närvaro, full av hans kraft. Renad, helgad, tänd och smord. Så du blir som en vandrande brandfackla. Vandrande eldskvinna, vandrande eldsman för honom. Innan väckelse kan komma, innan Jesus kan komma med läkedom till Sverige, då behöver vi Guds folk ödmjuka oss. Vi behöver omvända oss. Vi behöver säga till Gud, förlåt oss. Vi har bedrövat dig. Jag har bedrövat dig. Väckelse är ett verk av den helige ande, och den helige ande är helig. Han kan inte vara nära synd. Han kan inte vara nära kompromiss. Han kan inte vara nära smutsen. Hebreerbrevet 12:14 säger: sträv efter frid med alla och efter helgelse. Utan helgelse kommer ingen att se Herren. Hör ni vad Bibeln säger? Utan helgelse kommer ingen att se Herren. Jag gjorde ett studie för många år sedan om väckelser. Och så försökte jag skriva samman, vad är väckelse? Jag försökte liksom hitta, hur summerar jag väckelse från alla tidigare väckelser? Och så försökte jag summera, vad är det mänskliga verket och den falska väckelsekopian? Och det här är vad jag fann. Sann väckelse är centrerad kring korset och djup ånger från synd. Omvändelse från synd. Helighet, Guds fruktan och död från sig själv. Sann väckelse handlar om att uppfyllas av den heliga ande, som är sanningens ande, helighetens ande.
helgelse och den heliga andes eld, kraft och smörjelse och närvaro är alltid påtaglig i sann väckelse. Vill du ha det här? Vad är falsk väckelse? Jo, det är ett mänskligt verk inspirerat av världens underhållning och är centrerad kring känslomässig spänning, själslig tillfredsställelse och söker efter upplevelser för egen skull, ofta med själviska agendor, när man vill att Gud ska välsigna dig, Gud ska svara på dina böner som du vill. Man ber, ge mig mera Gud. Man har redan sin önskade vilja och plan och man vill att Gud ska välsigna den. Man har inte kapitulerat och frågat vad är Herrens vilja och plan. Man har ett sken av Guds fruktan men man förnekar dess kraft och man saknar Guds heliga andes närvaro. Vet ni att metodistväckelsen hade ett bibelord som hela väckelsen stod på? Jakobsbrev 5:16. Bekänn alltså era synder för varandra. Be för varandra så ni blir botade. Mycket mäktig och verksam är en rättfärdig människas bön. Pensacola-väckelsen med Steve Hill, där jag själv blev förvandlad genom videokassetterna jag fick titta på. Steve Hill kom från Argentina-väckelsen till en församling i USA, Pensacola. De hade bett i 2 år, Herre sänd väckelse, Herre sänd väckelse. Och när Steve Hill predikar så kom miljontals människor och välfärdare från hela jorden. Vad var hans förkunnelse? Omvändelse, omvändelse, omvändelse. Väckelsen Sverige behöver börja med dig och mig. Väckelsen Sverige behöver börja med att vi ödmjukar oss, omvänder oss från våra onda vägar och söker Gud av hela våra hjärtan. Vi behöver rannsaka våra liv, våra hjärtan. Du behöver rannsaka dig här ikväll. Du och jag behöver lägga oss på nytt på Guds altare där vi omvänder oss från allt som bedrövar Guds ande. Vi ska snart sluta här ikväll, men lyssna nu. Vi behöver omvända oss från all synd, all kompromiss, all omoral, all liberal teologi, all sexuell synd, orenhet, apati, ljumhet, religiositet med tradition och ritualer utan Guds kraft och närvaro i våra liv. Väckelsen Sverige behöver börja med att du och jag på nytt får uppleva den heliga andes dop i eld och kraft. Där andens smörjelse börjar verka i och genom oss alla. Hela Kristi kropp. Ska vi börja med att vi omvänder oss och ödmjukar oss inför Herren? Om du har synd i ditt liv och du behöver göra upp någonting inför Herren, låt oss bara komma inför Herren i ödmjukhet och bekänna våra synder just nu. Herre, jag tackar att du verkar våra hjärtan just nu. Herre, jag tackar att du manar oss just nu. Alla ni som är med där hemma, Herre, jag tackar att du rör våra hjärtan, du möter våra hjärtan. Och om du vet att du vet, jag har synd i mitt liv, jag har någonting i mitt hjärta som inte behagar Gud, nu bara bekänner du dig. Du behöver inte att jag behöver inte be för dig. Nu bekänner du din synd inför Herren och så säger du till Herren: Herre, förlåt mig. Herre, jag omvänder mig från den här synden. Herre, nu säger jag till dig, jag ger dig mitt hjärta, jag ger dig mitt liv Jesus. Jag lägger mig på ditt altare på nytt Herre. Herre, hjälp mig. Herre, förlåt mig. Säg det där du står, vad den är du brottas med, vilken synd du än har, vilket mörker, vilken kompromiss, vad du än har i ditt liv som inte är rent, som inte är av Gud. Bara bekänn det. Är det otro? Är det rädsla, fruktan? Är det apati, ljumhet, religiositet? Säg det till Herren. Fader, förlåt mig. Jag omvänder mig. Fader, hjälp mig. Herre, ta bort min orena, alla orena tankar. Herre, lös mig från lusta. Lös mig från pornografi. Lös mig från homosexuella tankar. Lös mig från orenhet. Vad den är, alkohol, cigaretter,
cigaretter, droger, missbruk, knark, olika fällor eller synder, förtal. Om det är vad det är du är fast i, bekänn inför Herren och låt nu bara Herrens ande få lösa dig och Jesu blod få förlåta dig. Herre, jag tackar dig nu att du förlåter alla som bekänner sina synder. Bara lyft ditt hjärta inför Herren. Lyft ditt hjärta inför Herren. Bara lyft ditt hjärta. Öppna ditt hjärta. Bara låt han få höra. Det är inte inför mig du bekänner synd. Det är inte inför någon människa. Det är inför en helig Gud. Jesus, jag tackar dig att du är rättfärdig. Och du är trofast, Herre. Du förlåter alla just nu. Alla nu som omvänder sig. Herre, tack för förlåtelse. Tack för renhet. Tack Jesus. Jag vill be för alla nu att vi ska få ta emot den helige ande på nytt. Du som har bekänt din synd inför Herren. Du som har tagit emot Herrens förlåtelse. Jag bara tackar dig Herre, nu kommer din frid. Helige ande, bara fyll ditt folk med frid och rättfärdighet och glädje i den helige ande. Ora zibara zoria la karala morozoria. Bara lyft dina händer till Jesus, lyft dina händer. Helige ande, jag ber att du fyller var och en just nu. Jesus, jag ber att du döper allesammans i den helige ande och i eld. Herre, jag ber nu i Jesu namn, på samma sätt som på pingstdagen när tungor av eld kom över hela församlingen och du uppfyllde alla med den helige ande, så ber jag nu Herre, fyll alla i Jesu namn. Helige ande, fyll var och en just nu. Alla ni där hemma, ta emot en helige ande. Ta emot dopet i en helige ande. Jesus, jag bara ber just nu, döp allesammans i den helige ande och i eld. Fyll ditt folk Herre med kraften ifrån ovan. Ora zikara laboroso kobaraseya. Ora la maraseke borosoria. Helige ande, bara fyll, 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 fyll. Just nu, ta emot en helige ande. Just nu, ta emot en helige ande. Bara öppna din mun. Tala nya tungor. Bara lös tungotalet. Herre, bara lös tungotalet. Herre, bara förlös tungotalet. I var och ens hjärta. Bara lös tungotalet, helige ande. Bara fyll ditt folk. Fyll ditt folk med en helige ande just nu. Låt pingstens ande fylla ditt folk. Låt pingstens eld falla över alla i Jesu namn. Bara tala nya tungor. Förlös tungotalet. La caria morolo siberia. La caria lamrololo soria. Li caria laboria baradede. Ja, de sista dagarna så ska jag utgjuta av min ande, säger Herren. Och ni ska inte bara tala nya tungor. Nej, ni ska få profetera. Ja, över mina tjänare och tjänarinnor skall utgjuta av min ande och ni ska få syner och drömmar. Helige ande, ge oss syner och drömmar på nytt. Låt oss få profetera på nytt och ge ditt folk idag en frimodig ande. Jag ber att alla musattityder och musfasoner får lämna. All fruktan får gå, rädsla får gå, blyghet får gå. Herre, fyll ditt folk med en frimodig ande i Jesu namn. Ora sikarala barabobo. Oh, låt oss bara be nya tungor. Bara förlös tungotalet. La karala barabarazoria. Lamra laboria. Helige ande, smörj oss på nytt. Fyll oss på nytt. Tänd oss på nytt. Åh, vi bara prisar och lovar dig Herre. Shikarala barazoria. La karia maralasea. Åh, bara be för din granne. Två och två. Be för varandra. Att anden får fylla. Att anden får fylla. Fyll helige ande. Fyll helige ande. Var och en, bara be för din granne. Ora zibara baralazoria. Be att den helige ande får fylla nu. Be att den helige ande får smörja, får tända, får förlösa gåvorna. Herre, jag ber att du förlöser profetiska gåvor. Förlös andens gåvor, kunskapens ord, helandets gåvor. Förlös kunskapsord, visdomens ord. Helige ande, döp oss i den helige ande. Döp oss i elden. Döp oss i kraften. Oh, jag bara ber Fader, fyll ditt folk. Smörj ditt folk.
Tänd en eld i Jesu namn. Herre, låt väckelsens eld tändas här. Låt väckelsens eld tändas nu i Jesu namn. Shiala barazokoria, lakaria. Låt väckelse börja i Sverige nu, Herre. Låt väckelse börja över hela vårt land. I Vetlanda, i Småland. Fader, låt det ske. Låt det ske i Jesu namn. Bara förlös, bara be i nya tungor. Herre, bara möt var och en just nu. Heliga, nu fyll var och en just nu. Herre, låt elden tändas. Låt andens eld tändas i Jesu namn. Tack Jesus. Tack Jesus. Herren ska tala. Herren ska ge dig drömmar. Herren ska låta dig få se syner. Herren ska ge dig en frimodig ande. En frimodig ande ger jag dig, säger Herren. En frimodig ande. Rädsla får gå i Jesu namn. Fruktan får lämna dig. Blygsel får lämna dig. Försagdhet får gå i Jesu namn. Herrens ande ger dig ny frimodighet. Herrens ande smörjer din tunga. Du ska få tala, säger Herren. Du ska få vittna om mig, säger Herren. I Jesu namn. Jag tänder nya vittnen här idag. Jag tänder nya evangelister. Jag reser upp nya själavinnare. Och du ska få se helande, under och tecken följa dig, säger Herren. Du ska inte frukta. Du ska inte tvivla. Du ska inte tveka. Du ska förkunna mina gärningar. Mitt ord, säger Herren. Och jag ska vara med dig. Jag ska gå med dig. Och du ska inte tvivla, säger Herren. Lägg händerna på de sjuka. Och du ska be Jesu namn. Och jag ska bota, säger Herren. Jag ska befria, säger Herren. Låt oss bara be. Väckelse börja i ditt hjärta ikväll. Idag börjar väckelse i ditt hjärta, säger Herren. Om du tar emot, om du är hungrig, om du är törstig, så gör jag ett verk ikväll som kommer fortsätta och fortsätta och fortsätta. Shikarala barabazea. Orelezekea. Lammarala borededea. Jag upplever Herren säger, jag blåser liv i din kallelse ikväll. Jag blåser liv i din kallelse ikväll. Jag har inte glömt din kallelse. Jag har inte glömt din kallelse. Nej, säger Herren, jag ger dig ny kraft. Jag ger dig ny tro. Och jag kommer med uppståndelseliv. Uppståndelsekraft. I din kallelse i Jesu namn. Orazikarala barazoria. Lammarabazea. Evangelister, själavinnare, förebedjare. Du ska inte tystna, du ska inte tystna, du ska inte tystna, du ska inte tiga. Du ska vara frimodig, säger Herren. Gå i min kraft, säger Herren. Gå i min kraft, säger Herren. Be i min kraft, säger Herren. Profeter, profetiska tjänare, jag ska komma över er med en ny smörjelse. Och ni ska höra vad min ande säger. Och ni ska se vad min ande vill visa. För jag vill resa upp, säger Herren, väktare i Sverige. Murarna må vara nedrivna, men jag hör hur Herren säger, jag kommer resa upp nya väktare som kommer vara med och bygga upp muren på nytt i landet. Det är inte över med Sverige. Jag upplever Herren ge oss tro ikväll. Tro ikväll. Men vi behöver samarbeta med den helige ande. Profeter, profetiska tjänare i det här landet. Res på er. Gå in i bönekammaren som väktare. Och låt anden leda er i bön och förbön. För det är inte över. Men tiden är kort. Läget är allvarligt. Jag ber Herre om en profetisk smörjelse över hela din församling. Smörj våra ögon, smörj våra öron. Jag tackar dig Herre att du gör oss till ett vaksamt folk. Ett lyhört folk. Ett brinnande folk. I Jesu namn. Herre, jag tackar dig att du vidrör ditt folk just nu. Över hela Sverige, ni som är på tv. Den helige ande vidrör dig. Vere kvicker dig. Jag bara får den här bilden av 556 igen. Herre, jag bara ber en sista bön. Smörj oss med din smörjelseolja. Herre,
Jag ber nu en sista bön här ikväll. Smörj dina tjänare. Smörj döttrarna, sönerna, gamlingarna, de yngre med din olja. Smörj oss heligande. Smörj oss heligande. I Jesu namn. Kan vi sjunga någon sång om den helige ande eller om den omväckelse? Men jag bara känner att Guds ande vidrör dig nu. Vi ska inte stänga av mötet och sluta riktigt än. Låt oss fortsätta att röra kvar Guds närvaro. Bara slut dina ögon och ta emot ifrån Herren. Ta emot Herrens beröring. Jag har förkunnat ett budskap som har berört många delar. Men jag upplever att Herren vill att du ska få tro för väckelse i Sverige. Och det börjar med dig. Och det börjar med mig. Så låt oss öppna våra hjärtan för den helige ande. Och varje dag leva i hans närvaro. Amen.